Dagens fredag, dags för lite RPG. Och den var lite skum den som jag rullade fram där med mytkommandot Panther, men det måste vara från något spel. Det är säkert Shin Megami Tensei som alla andra. Förmodligen finns det en panter i det spelet om man stöter på, eller? Nej, eller vad stod det för Medieval Bestiaries? Nej, det kan vara någon... Den har smugit sig in där på något sätt. Den känns ju inte så mytologisk. Feline with sweet breath. Har den en söt andedräkt, eller vadå? Har pantrar söta andedräkter, eller? Det kanske de har. Vem vet? Shopbot kanske har koll på sina fakta där. Så, vi fortsätter med lite Xenogears. Vi höll på med en bossfight förra gången, va? En dubbel bossfight. Där vi fick lite stryk på den andra av de två bossarna. Ja, det kanske är så att så sätt kanske det är en myt. En medeltida panter. Att den inte fanns i Europa, ja. Det kan vara något sånt, kanske. Medieval. Vad händer om man söker på det? Panther. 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 The Panther, Alpha and Omega of the Medieval Bestiary. Vad i helskottet? The medieval bestiary transforms the panther into a symbol of Christ. Vad hamnar vi på för skumsida här nu? In South Africa lives the rare strawberry panther. Men då finns det någon mytologisk koppling där med pantern. Det är något som Grindelson var inne på där. Medeltida pantern, där var det lite mer mytologisk. The panther's counterpart, the dragon. Hides from the cat. Okay. P-
Pantern kan vara någon slags panter. The panther represents Christ. Okej. Nu ska vi inte fastna på det där. Xenogears. Vi hoppar in. Ska vi se. Minns jag inte exakt var saven var, men den är väl förmodligen nära den här bossen som vi försökte med. Så, jag ska bara flytta fönstren här. Det är väldigt varmt idag. Väldigt varmt. Se om vi orkar med de här 2 timmarna. Men det ska nog gå. Fläkten går för fullt. Och vi har lite dryck. Så hoppas vi att vi hamnar på något svalkande ställe inne i Xenogears här. Vi tog ju lite paus igår i värmen. Jag var iväg på lite grillande där på eftermiddagen. Lite svalkande grill. Jag provade en väldigt fin grillsås. Jag la en bild i Discorden också. En väldigt fin grillsås som jag inte hade testat. Vad heter den där, ska vi se. Det var smak av... Det var en väldigt spännande smakkombination. Det smakade citron och chili. Det var någon grillsås från Zimbabwe, tror jag det är. När man känner smaken av den så är det liksom... Man börjar känna det syrliga, liksom att om man biter i en citron ungefär. Du börjar känna det första av citronen. Men sen efter en sekund ungefär så känner du istället chilin. Så det blir en sån här väldigt spännande smakvåg på något sätt. Det kan vara den söta andedräkten här som man får. Vad heter den? Dr. Trouble heter den. Hette märket. Jag har inte hört talas om det innan. Dr. Trouble. Den behöver vi justera också. Så. Nu ska vi se. Nu hittar DFG ännu mer saker där. Medeltida. Den lejonet där, ja. Ja, den där är fin. Den ser lite spännande ut. Den ser ut att kunna vara ett mytologiskt väsen. Lejonet där. Men är den i kungliga slottet? Är den i någon på någon utställning där, eller? Är det något museum eller något sånt som den står i, eller? Jag funderar på om jag har sett den i verkligheten. Någon skolresa eller någonting någon gång i tiden. Eller? När den Gripsholms slott, okej. Där har jag nog inte varit. Den såg lite spännande ut. Okej, continue. Um, 72-22, 73. 73-59, är det... Det är nog den, 73-59. Merkava calls. Okej. Nu minns jag inte. Jag tror väl att vi ska in i stordörren där, va? Och jag tänker att vi går väl bara rätt in där.
Vi kör. Får vi känna efter om vi vill modifiera oss på något sätt här. Just det, han först. Jag såg vi förra gången. Intressant propeller på huvudet också. Där fick vi lära oss lite om Ramses bakgrund här. Och även om Karen. Som verkar vara Fays mamma. Artificial contact. Vi vet ännu inte vad de menar med det här med kontakt riktigt, men det får vi se. Vi har lärt oss att vapnet Deus kom ju med rymdskeppet The Eldritch när det kraschade ner på marken här, eller på planeten. Och Deus håller på med något fuffens. Det är ju någon slags vapen som försöker åka från värld till värld och utplåna allt liv förmodligen. Något massförstörelsevapen. Och Krelian är Deus, eller en förkropp, det är Deus förkroppsligad. Men sen vet vi inte riktigt om allt liv på den här planeten är skapat tack vare Deus. Och kanske alla egentligen är Deus, eller delar av Deus på något sätt. Det vet vi inte riktigt här. Att alla är Deus skapelse. Vi klarar ju första bossfighten förra gången och så kommer vi fram till bossfight nummer 2. Vi får se hur vi ska tänka här egentligen. Ja, vi ska liksom bry oss om att attack upp på Fey till exempel. Mitten där. Attack upp på dig. Vi testar. Ja, just det, den skojar till det. Undrar om vi måste
gå in och börja hela nu då. Lite surt att behöva slösa en sån här i början, men vi måste nog. Testar vi det. Eller id. Doktorn, har du något mer när du ändå håller på här, tror jag. Barriärer. Nej, vi... attackerar. Undrar om han redan hukar sig nu, att han är skadad. Hela eller anfall? Anfall. Undrar om vi ska gå på vanliga attacker nu. Nu kör den en sån igen. Jag minns inte om den gjorde två sådana förra gången. Inga fuel kvar ju. Tjena bara. Tjena. Tjena Pixels. Slut på soppa. Okej. Okay. Kommer vi fram till andra fighten här, men
fylla på. This is where Carr was born. Mystiska datamaskinen här, eller vad det är. The resurrection of Deus is imminent. There's no need for you to know, så hon berättar inte här. Hon berättar inte allting för oss riktigt. Berättar inte exakt varför de vill besegra eller offra Ellie. Det är väl för att hon är mother och så den här other mother. De är på något sätt kopplade. Ihopkopplade. Adjö. Du fick den där bollen ögon där också, bakgrunden. Okej, okay, så här långt kom vi förra gången. Här fick vi stryk. Jag vet inte hur vi ska göra här nu. Chargea, men vi kommer ju inte få in, alltså det får ju knappt något för det när du chargear. Undrar hur mycket jag behöver för att dra iväg en attack. 50 ungefär. Vi får chargea en stund med honom då och se vad som händer. Opiomorf, eller vad heter det? Vi får gå in i den här fighten utan extra fuel. Sen kan det ju vara något lurt här att vi till exempel ska försöka hela den eller någonting sånt, men det ser inte ut som det riktigt.
Kan du använda såna här eller kostar det också? Det här kan du kan ju dra iväg såna här. Testa någon. Det var inte mycket. Tjena, Ivan. Och där är det kört. Renki vet vi inte hur den funkar riktigt. Next hit affects all. Tänk om jag kastar en sån och så sen kastar fienden en som påverkar alla, det vill säga även den själv. Att vi tajmar in en sån här och så tar vi skada, men han gör skada på sig själv också, eller hon. Jag chansar bara med den, det var så ändå. Opiomorf. Den står och hänger där med opiomorf. Okej, jag testar en sån igen. Nej. Nu kommer Devastator. Ett attack, wave 4. Så vi inte ut och påverka den. Mystiskt. Ja. Jag slår på den och dess ett attack går upp, såg det ut som. Så den kommer ju, när den gör sin attack, sin Devastator igen, så kommer jag ta mycket mer skada. Kommer den här göra 5000 eller något? Eller mer? 4000. Så att om jag inte slår på den, då slår inte den lika hårt på mig. Då är frågan, hur ska jag göra skada på den? Jag kanske ska anfalla efter att den har anfallit på mig eller något sånt. Nu har vi för lite HP för att kunna göra något mer, tror jag.
Death Down, Eat Attack Down. Och nu har jag, nu får jag lov att göra lite vetenskap här, sen mosas vi om 3-4 turns här. Men nu har den precis slagit. Om jag slår nu, vad händer då? Där! Okej, då svarar den med en sån. Som fortfarande bara gör 1000 eller något sånt. Ja, 2000. Ett attack rising. Jag förstår fortfarande inte riktigt. Det kan vara så att vi kanske ska anfalla efter att den har anfallit, men vi vet inte riktigt ännu. Den var det där, va? 73-59. Vi har ju slut på soppan när vi kommer fram dit också. Det är hur vi ska göra riktigt. Jag vet inte om jag kan göra första fasen mer effektivt heller. Jag kan slösa, alltså den kör ju sin, den tar ner våran HP på 1. Där måste vi slösa all vår fuel för att hela upp oss. Gör vi inte det så kommer den peta på oss och så kommer någon mosas. Och jag kan slösa fuel på att dra igång id. Då kommer vi gå fighten snabbare så att vi slipper slösa mer fuel på att spela fighten långsamt. De tar upp lika mycket fuel. Det är ju andra bossen där sen som är, där måste vi hitta tricket liksom, vad man ska göra. Det är någon specialgrej man ska göra. Kanske vänta på att den gör sin attack. Men å andra sidan, nu när vi testade med doktorn där så gjorde ju den 2 attacker i rad. Eller nästan i alla fall. Är det någon fotboll idag också? Är det nu i helgen som EM fotbolls EM kvalmatcherna är? Det är väl nu i helgen, va? Eller Sverige kanske inte spelar förrän. Börjar man nästa vecka eller något?
doktorn börjar här. Det är ju om han kan stänga upp ett skydd mot den här första attacken, men det är jag ju tveksam till. Vi vet inte vad den är för element än som den gör, om den ens är ett element. Barrier. Och den gäller bara på en person ändå, barriären, så att... Jag tror ändå på den här i början. Yamiga. Attack upp, death down på Faye. Och här antar jag att vi måste... Det är om man ska dra iväg en system i det här. Vi kan prova utan, men jag... Blaze pose. Nu vet vi inte riktigt vad den gör. Det gör ju skada. Pose. Save power. Mm.
Men de lämnar slut på power kanske. Power loss, okej. Okay. Nu har vi betydligt mer fuel med oss här. Det var inte jättebra HP. Fem ögon, fem synliga ögon på den där saken i bakgrunden. Hem. Adjö boys, okej. Okay. Nu är frågan, ska jag hela upp här nu kanske? Jag tror vi gör det. Vi börjar med en hel helningsrunda här. Doktorn har ju ganska mycket redan. Doktorn får vara som han är där. Eller vi kanske helade doktorn där förresten. Just det, det är ju du som är kvar här. Hela på det. Och om jag slår nu så kommer den börja buffa tror jag. Bara vänta lite här då. Charge. Nu kör den Devastator. De gjorde 1000 ungefär. Opiumart Death Down, Eta Attack Down. Så om jag slår nu, vad händer då? Def upp. Ett attack upp också. Jag kan targeta den. Doktorn kan kasta magier på den, eller såna här på den. Next eat-effekt, vänta nu, kan du... Nej, det kan du inte. Barrier shield, du kan kasta skylla på den också. Jag menar, vi skulle kunna...
Gear Attack Down, fast den gör ju inte attack, den gör ju ett. Undrar om den kan, vi kan ju minska dens def. Gör den ens en vanlig attack, tror. Kasta såna här på den och minska dens defens. Explode with Space Key. Vi testar. Def upp. Ett attack upp också. Kommer jag ju ta 2-3 tusen här, va? Eller? Ja. Det såg jag inte. Det eventuellt gjorde den skada på sig själv där. Jag tänkte inte på det. Det är nej, total damage i mitten. Jag tänkte det var fyra stycken skadesiffror, men den totala i mitten vet jag inte om det var på den själv. Den kanske gör skada på sig själv. Eller så var det totalskadan på Faye vi såg där ovanför. Lite oklart. Pausarna som helst där, ja det kan jag. Nu anfaller han. ...1097, 1095. Total skada 740 där uppe. Oklart vad den gör för något där uppe. Attack down. Defta. Undrar om den... Varje sån här runda nu, undrar om... Dens def och attack går ner. Att den liksom debuffas helt. Det verkar ju som det, va? Vi kanske måste vänta ut den.
Sen har debuffat sig tillräckligt mycket. Jag tror doktorn helas en gång här. Tusen, tusen. 762, 762. Om jag börjar slå nu, då kommer ju den slå jättehårt tillbaka på mig. Det här som vi gör nu är ju, känns som det är fel, men ja. Vi får se här. Nu borde vi få ont här. Ja, men då bara kör vi så ser vi vad som händer. Till direkt efteråt. Så jag kom ungefär ganska exakt lika långt som förra försöket. Det här gav mig ingenting. Eller ja, det gav mig kanske någonting, men inte mycket tror jag. Jag kom precis lika långt för att den gjorde dubbelattacken förut när doktorn stod kvar utan någon HP. Så vad har jag lärt mig här? Jag har lärt mig att den gör två attacker där och vi mosas. Ah.
Jag hann ju få in mycket skada på den, men det gjorde ju att den gjorde mycket skada på mig sen. Jag fick ändå in mina tre id-attacker där, tror jag. Det var 15 000 skada någonting, mer än det. Det kom nog upp i 20 med de andra slag där också. Kanske, och så lägger vi på lite till. Undrar om vi gjorde 25 000 skada på den. Vi skulle kunna räkna hur mycket som... vad heter han, snubben innan där? Vi kan räkna hur mycket HP han har. Och så kan vi anta att den andra bossen har lite mer. För att kunna gissa oss till hur mycket skada vi kanske behöver göra. Så kan vi göra. Vi tar en liten bensträckare här. Vi kan ladda saven, så tar vi en liten bensträckare. Klurigt läge där. Ja, kort bensträckare, strax tillbaka.
Så, då ska vi se om vi kan fortsätta. Klurig fight. Klurig. Men vi fick in... Jag tror vi fick in 3 id-attacker. Det var 15 000 skada och så några attacker till 20 000. Men vi vet ju inte hur mycket den tål. Vi kan räkna på hur mycket... vad heter han innan? Kar. Ramses. Vi kanske kan räkna på hur mycket han tål och så får vi lägga på lite för att... Jag antar att de tål ungefär lika mycket, eller att den andra tål lite mer. Jag vet inte om vi ska... Jag vet inte om den här gör något för oss just nu. Extra AR. Vi kanske ska ha skydd mot... Etdefens. Öka våran etdefens så mycket som möjligt. Ja, vi får se då när vi... Jag har inte bestämt ännu vilket som blir nästa. Jag har ju för sig sagt att jag är lite sugen på att köra... Att fortsätta på Dragon Quest-serien. Så den ligger nog nära till hands. Dragon Quest 2 i så fall. Ettan var jäkligt fin och mysig. Så Dragon Quest tror jag. Eter. Vad har vi mer? Increase et. Mac och et def. Inget till de andra riktigt. Kan man köpa något här? Har vi pengar ens? Nej, det här är ingen handelsplats. Jag minns inte var vi kom ifrån här, om det fanns en affär. Defense, du har redan ganska högt sånt. Geldamage, den kan vi ta bort. Det hjälper inte jättemycket de där två. Men... Han har ju sitt... Varför är den starkare? Kishin Sword. Varför går du runt med Yamame? Är inte Kishin bättre? Kishin ser ut att vara bättre. Såna här framar
Det är ingen annan frame. Hur mycket coat ökar responsen? Stian, undrar om Belt. Jag har den. Armor Defense 100, ET Defense 100. Och kanske. Vi kan testa så. Se vad som händer. Kishin låter lite halvbekant. Kishin. Det är säkert någon japansk känd samurai eller någonting. Det kan vi googla. Jag lägger en save, en extra save här nu. Nu när vi har gjort ändringen här. Vi kan söka på Kishin här samtidigt också. Kishin. The Kishin. Även kallad Onigami. Hidden supernatural, wrathful, fierce god duty. Spirit divine being. Okay. Vi kan byta in någon annan snubbe här också. Jag tror vi får börja räkna HP. Vi får räkna hur mycket kar har här i början. Jag tror ändå att vi fick in runt 20 000 på den andra där sen. Känns som att vi fick in en väldigt saftig runda där, attackrunda med id. Sen efter det gick det upp skogen. Kan vi få, liksom få in en till sån attackrunda på något sätt så känns det som att vi är en bra bit på vägen. Undrar hur id funkar. Jag tror att jag får 3 id-attacker. När jag har aktiverat id så har jag 3 attacker. Men undrar om det liksom är en attack och så om jag inte nyttjar attacken den andra gången. Undrar om den är förbrukad då. Och sen har jag en tredje chans. Men om jag inte nyttjar den så är det förbrukat. Eller om det verkligen är. Okej, du får en attack. Och sen står jag och väntar en stund, några rundor, och så gör jag nästa attack. Jag har inte testat den tillräckligt mycket så jag vet inte hur den funkar. Kanske står när man aktiverar den. En tanke är ju också att om man... När vi slår på andra bossen där sen. Så buffar den sig. Jag kan ju vänta och liksom slå... Direkt innan den slår på oss. Vi bara gör en attack på den, men då gör vi mindre skada på den. Då gör den mindre skada på oss, men vi gör ju mindre på den också. Vi kanske bara ska tokslå och sen överleva mot attacken och sen tokslå igen. Om det går. För den gör väl... Jag tror att den gör 3 attacker och sen... Eller den gör 3 sådana där... att den står och väntar bara.
Och sen gjorde den dubbelattacken också. Men dubbelattacken kanske är en indikation. Eller en indikation på att den har lågt HP. Vi har gjort tillräckligt med HP och då börjar den göra sin dubbelattack. Det vill säga vi måste hinna få in lite till där kanske. Så kan det vara. Det liksom ska kännas väldigt, väldigt svårt där. Eller liksom att det här går inte, det är omöjligt. Men vi kanske bara behöver lite till för att komma över tröskeln där. Jag funderade på speltiteln också igen. Xenogears. Jag tänker nu, det som vi har lärt oss nu senast i storyn är ju att den här Deus är ju någon slags, den det är ju någon slags rymdvarelse eller någonting från någon helt annanstans. Så det kanske är den som det syftas på lite grann också. Att den, det är den som är Xeno. Xenogear. Den främmande maskinen. Att det inte bara är själva gerarna som det syftas på. Sen antar jag att vi måste ha tur här. Att den bara gör en sån här attack. Ibland gör den två. Eller fler kanske. Nu fick den anfalla först. Doktorn var alltså långsammare nu då. Har vi gjort att han är långsammare? Hela i alla fall. Till direkt där, tror jag. Det är det. Kommer den anfalla? Ja. Gör den en till sån så har vi slösat massa fuel på honom. Så 2000, 3000 skada ungefär har jag gjort. 3000 har jag gjort. Sextusen ungefär. Sextusen 400. Sextusen 700.
7000. Tusen. 10 000 ungefär har vi gjort, tror jag. Tiotusen 300. 10 600. 10 7. 10 600. 11 000. 14 000 tror jag. 14 000 tror jag. 14, 15, 16 000. 16, 17, 18, 19. 19 och 4 ungefär. 8 700. 20 000. 3 000. 23, 24, 25, 26, 27, 28. Och nu är det kört, tror jag. Det har de inte råd med. Jag vet inte om jag bara ska slå här nu och hoppas att vi blir segrade. Okej, så den tål ungefär 25, 26, 27, någonting 28. Med min lite halvkassa, mellan 25 och 30 000. Då kan vi ana att nästa fas kommer att tåla minst lika mycket. 25, 30 000. Jag tror hatten fungerar lite svalkande. Det är mycket luft i struten här, så att säga. Mycket luft i struten. Jag tror den svalkar. Man skulle kunna fylla, alltså göra något form av is, att man har, lägger in en sån här iskloss här uppe kanske. Den svalkar ännu mer. Bygga in ett kylsystem i hatten. Så, nu har jag ingen HP, men då får vi nog börja med att hela oss här. Jag tror vi får chansen. Men okej, 25-30 000, och den här har minst lika mycket, antar vi.
Jag gjorde runt 20 000 förut. Kanske lite mer till och med. Det kanske är nära. Panda Entertainment. Jaha, har det råkat komma en rad? Den kan jag fixa till i listan där. Vilket kommando gjorde du? SMS. Jag ska bara snabbt se om jag hittar listan där. Oj. Vilken som är den senaste listan? Så vad var det du fick fram där? Det var panda. Så nu tror jag den är borta där listan. Super A-kan, vad är det för något? Var det en konsol? Doktorn ska hela sig igen här tycker jag. Han har lite mer. Jag måste kolla på den länken. Super A-kan. Den ser ju fin ut, lite Super Nintendo-aktig kontroll, eller? En sån här eject-knapp som Super Nintendo har. Lite Super Nintendo. Super Nintendo inspirerad. Vad stod det om den då? Taiwan 95. It's based around the Motorola 68000 microchip, which is also used in the Sega Genesis and Neo Geo. 12 games have been confirmed to exist for the system. Vad stod det med då? The Super A-can failed because its initial cost were too high for customers. De förlorade 6 miljoner på den där, 6 miljoner dollar, Funtech. In the end, Funtech destroyed all equipment from production and development of the system and sold off all remaining systems to the United States as scrap parts. Jag antar att Super A-kan är något svindyrt då om man får tag i det, eller? Super A-kan. Ja, vad står det om spelen där då? African Adventures. CUG. SUG alltså. CUG nästan. Formosa Duel, Sango Fighter, The Son of Evil, Speedy Dragon, Super Taiwanese Baseball League, Boom Zoo, Gambling Lord, Rebel, Super Dragon Force och Magical Pool.
Okej, vi helade. Ska man... Nu, ja, du måste charge här, för du måste ha 1000 för att nå upp till id-nivå. Vi charge här. Nu kommer Devastator här. Hur mycket skada tar vi då? U25. 1000 på Rico där borta. Så vi tål lite bättre här nu, men det känns det som. Det är det vi har för lite fuel. Lite fjol. Det kommer inte gå det här. Så vi måste en runda till. För visst kostar det 1000. Men det är inte du som har gjort. Vi kan, vi gör så här. Charge. Sen kostar idden. Frågan om vi ska gå på attacker. Jag tror vi måste vänta en till, tror jag. Hur?
charge på dig. Ska vi peta med de här två gubbarna nu? Vi kommer ta mer skada, men kanske inte 6000 skada. Jag tänker oss att vi petar nu med doktorn och Riko. Jag måste chansa här. Just för att kunna förbereda dem så att de har attacklevel 1. Så att de nästa runda sen, alltså när den har gjort sin attack, så ska jag kunna få in attacklevel 1. Vi chansar på det nu. Så du petar. Och Riko petar också. Där kommer glassbilen. Glassbilen. Var beredda allihop. Och du chargar. 6x12. Och där kommer Ilmidus. Nej, 76. Eller kanske 2. Med raketen. Strunt 3. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej, fasen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. En raket. Jag vill ha en låda glassbåt, tack. En glassraket. Glassbåtar är fina. Glassbåtar är fina. Man kanske skulle köpa lite glass. Inte nu, just nu kanske, men sen. Jag måste ändå gå och handla lite sen. Kanske. Se om de har glass. Kanske får bli glassbåtar om de har det. Borta i affären. Okej. Det gäller att vi planerar våra drag rätt här. Så nu tänker jag mig att nu kommer den anfalla snart. Eller göra sin attack snart. Då tål vi förhoppningsvis detta. Den kommer göra mycket skada nu, men förhoppningsvis inte mer än 6022. Jag tänker att doktorn kastar nu gear attack upp. Vi skulle till och med kunna kasta det på alla, men du lägger den på den på fej. Försök buffa fej. Och det är en runda till, okej. Okay. Då skulle doktorn kunna... Vi kan ju försöka buffa alla här. Förhoppningsvis så tar inte def... Alltså, defen förstör förhoppningsvis inte för mycket för oss. Men vi testar. Vi måste dra fram alla S vi kan nu rockarmarna här och ta fram alla extra rockarmar vi har. Doktorn. Han kör Yamiga. Gear attack upp, gear def down. Den kör han på sig själv, tror jag. Eller ska man fortsätta buffa? Han kör en på sig själv också. Och Faye. Han har lite power här nu. Han skulle också kunna buffa. Eller så chargear vi bara här. Vi chargear. Charge, eller så kan han buffa
Rico här nere. Han har ändå lite poäng. Det kanske är värt att buffa Rico lite också. Med en attack upp, death down. Gin. Fast ginnen kan du bara ta på dig själv där. Då blir det ingen gin för dig. Ingen gin. Då kör du charge. Och nu hoppas vi att den inte gör mer skada än vad vi har HP här. Kom igen nu då. Okej, bra. Okej, vi är med. Och nu är tanken att vi ska gå på full attack här. Attack level 1. ...3500, 600 till och med. 3 och 6. Tre och fyra, det blir 4000, 5, 6, 7000. Vi har gjort 7000 skada. Ja, just det. Här har vi, här missar vi. Jag skulle gjort den här först, men nu gör vi den nu då. Nu tappar vi en runda här, men det är okej. Okej. Kanske går han då. Så, nu ska doktorn... Vi har gjort 7000. Doktorn gör ett litet slag. Rico gör ett litet slag. Och du går loss. Sextusen, tolvtusen, trettontusen har vi gjort. 13000. Ungefär 16 000. Nu kommer den attacken redan. Okej. Ja, det går inte. Så det här försöket gick ännu sämre än förra. Det går bara sämre och sämre här. Här hade vi ingen chans alls nu. Men det är klart, förra gången fick vi in en till id-attack. Det är ytterligare 6000 skada. 16000. 17, 18, 19, 20, 21, 22 fick vi in förra gången. Så det här var ungefär lika bra som förra försöket om vi hade fått in en till. Doktorn buffade ju redan. Han buffade ju Faye nu. Oklart om det hjälpte något. Jag tror inte vi har någon ETF buff. Han har massa barriärer som skyddar mot olika element, men det är ju inga element den anfaller med.
vad det ser ut som i alla fall. Det är bara liksom ren et-attack. Nu minns jag inte hur det såg ut i resten av den här grottan. Vad händer om vi går hit? Kan vi ens gå hit? Ja, där är robotdroger. Ja. Jag har 13 000. Charge restores 50 fuel. Det andra helar det här. Ja, den finns liksom. Man kan sälja grejer och köpa varsin sån här. Eller till och med två såna på varje. Vi har ju en save här nu så vi kan ju latcha lite. Tre kan vi ju köpa rakt av. Sen vet man ju aldrig vad man behöver för grejer här, men de vi har sex stycken av kan man ju. Står inte vad de gör för något här, va? Så jag vet inte. Jag vågar sälja inte här. Mika har ju massor. Vi har ju tre i alla fall då. Vad heter den nu, den som vi köpte? Extra AR plus 4. Nej, det var inte alls. Den var det. Eter AR plus 3. Responsen ska ju minska hans skitsamhet. Sen fanns det andra typer av helare man kunde köpa också. Så vi kan ju köpa billigare helare. Som helar lite grann. Fast ja.
klurigt. Vi har de verktygen vi har kvar är ju liksom att vi kan ju byta karaktärer. Och vi kan köpa och sälja grejer där i butiken. Bättre helare, köpa ännu fler. Alltså vi kan ju ha 6 stycken såna här 1+200 skydd. Så att det är dubbla skyddet. Vilken boss var det? Vi fastnade lite halvt på ett ställe tidigare i spelet. Inte fastnade, men vi fick kämpa länge med en boss. Vem var det vi slogs mot då? För det tog 2-3 streamar för oss att ta oss förbi en boss. Chakan var det där, ja. Jag tror vi har lärt oss mycket här ändå. Jag tror vi börjar förstå lite vad vi behöver kunna göra och så. Det är ändå bra vetenskap här. Vi börjar förstå. Anfall bara här, tror jag.
levande buffar. Då ska vi se, men då har nog Fej alldeles för lite kräm här, tror jag, eller? Han fick ju hela sig två gånger, så han kan, så det är förmodligen kört redan. Jag tror inte vi har råd att hela oss två gånger där. Det kostar 1000 att dra igång id. Jag tror vi måste ha lite tur där att vi hinner. För det var nästan så att vi hann, att han besegrade den innan den gjorde sin andra superattack. Nu har Fej bara 800. Det vill säga vi måste hålla på hela i en massa rundor här. Doktorn kan ju börja där, för att han har ju dåligt med HP redan nu. Vi måste ju upp i 1200 eller någonting minst. För att Fej måste ju ha råd att anfalla sen också. Vi får reda på hur mycket skada den gör nu i alla fall. Det här ser bra ut. Okej. Okej. Så om vi skulle... Nu var det så gott som noll.
242 på Rico där borta. Så nu är den 242. Det gjorde 700 någonting innan, va? 700 eller 1000, runt 1000, va? Och sen när vi hade slagit ett par gånger så gjorde den 6000. 1000 till 6000. 200 till, vad blir det då? Den kommer, ja vi får se, vi vet inte hur den, dubblar sin attack och så. Men det här är ett väldigt bra steg på vägen. Vi ska våga oss på charge. Charge. Det är doktorn som tar lite skada där, och inte Rico. Jag vill upp i 1200 med Fey där. Nu får ganska vi slå en gång bara för att komma upp i attack level 1 också. Jag testar, vi chansar. En liten attack, så på. Vi får se hur mycket en sån träff buffar den. Nästan 1000, okej. Okay. Ska doktorn också våga slå här en gång? Bara för att komma upp i attack level 1. Jag gör det också. Och nu, jag chansar nu. Det kan vara för tidigt, men jag chansar nu. Det kan ha varit en runda för tidigt. Den chargear 10 gånger snabbare än man har den. Okej, okay, ja. Mm. Det är lugnt. Då får jag nog bara in två id-attacker där. Jag tänker vi testar att gå på attack nu och se vad som händer. Det här var lite fel timat ändå nu tror jag, men... testar och se vad som händer.
Jag har nästan gjort 10 000 nu redan. Vi är nästan uppe i 20 000 skada nu. Tål blir den här nu. Ja. Får jag lov att anfalla lite mer nu? Vi är uppe i 20 ungefär. 21. Två, 23. Tyvärr fick inte Fey göra sina attacker. Ja, 23. Jag tror vi var så långt vi kom som bäst förut också. Så det här tror jag inte... Ja, visst. Fey måste få in en till. Jag tror att det här tangerade vårt bästa försök förut. Man kan ju försöka anfalla med små attacker. Alltså en liten fjutt. Peta lite på den. Sen bara tankar vi upp oss och helar oss och helar oss. Och så fjuttar vi på den och så helar vi. Det kan vi göra kanske. Det kanske är nästa plan där sen. Om vi fjutt attackerar på den och så sen... Hela vi upp oss. Vi får köpa helare som inte kostar så mycket kanske. Vi är fjuttattacker, den gör en fjutt tillbaka och vi fjutthelar. Det kan vara nästa plan där. Men, det gör vi nästa gång då. Då hoppar vi hit. Bra vetenskap idag. Nu har vi lite olika verktyg att jobba med här, tror jag i alla fall. Så vi lärde oss mycket här. Vi tankar in 2 timmar. Tar oss upp på 92-93. 3473. Och så in på listan. Men vi lärde oss också att 200 på skyddet där hjälpte väldigt mycket. Man skulle kunna köra en 200 till på varje. Kanske tåla ännu mer då. Det är också ett verktyg. Vi har lite olika valmöjligheter nu att mixtra med i alla fall. Så, in på listan. Det här fortsätter vi med i början av nästa vecka. Och så kör vi lite Retro Game Gauntlet imorgon. Vi kan ju se här om vi ska dra en liten raid här kanske. Hivan ser ut att köra lite... någonting. Vi drar över en raid till Hivan. Ser vi vad han hittar på. Ja, tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi nästa gång igen. Ha det fint.